Thank you.
Och en slang kan dit, så går man ut och så går man in och så ramlar alla omkull och det är jätteroligt för oss att titta på. Och så upplever man det. Så lyssna på mig så ska det nog gå bra. Filmar du hela tiden? Ja. Du tar en kort film för mig då. På en minut.